Jag vet. Vad glor du på din nörd? Ingenting. Vill du ha? Nej. Är du feg? Kom igen. Nej. Men kom då. Kom igen, ta flaskan. Ta den och drick. Nej. Alltså, men ta den då. Är det helt om hur vi tar den? Ta den och drick. Drick. Hej alla. Alltså drick. Vad gör du här? Men vad gör du här? Ja. Ja, ja, låt oss dricka. Vi dricker. Vad gör du här? Men dra. Alltså, vårt... Dåligt samarbete. Förlåt för det som hände igår. Det var verkligen inte med mig. Varför är jag här? Ni avstängde på grund av missbruk.